Vår innovationsresa på Ragnars inredningar började med att vi fick kontakt med Agnes genom Nässjö Näringsliv, som tänkte det att Ragnars är ett företag som tycker om att utvecklas och på nya saker, och de tyckte att det här kunde vara en väldigt bra matchning mellan Innovation 360 och ett företag då i Nässjö kommun. De lärdomar som vi har dragit genom den här resan är väl framförallt att man inte då ska vara rädd för att testa någonting nytt. Att man kanske inte har alla svaren själv. Och att det kan finnas en bra poäng med att utvärdera de tankar och idéer man har innan man kanske kör igång för hårt och det kanske är svårt att backa bandet tillbaka. Jag skulle säga lita på sin personal, lita på att man kanske inte alltid kan allting bäst själv. Det kanske inte bara gäller möbelföretag utan generellt ute på marknaden, att våga satsa och se vilken personalstyrka du har, vilka influenser omkring dig som du kanske kan dra nytta av för att kunna växa som företag.